Ja, varför är det så många svenskar som åker hit varje gång? Jo, det är ju mest för att det är här man kan få mycket ledtrådar om vad som kommer hända under nästkommande år. Lite av det Warren Buffett har att säga. Och de senaste åren så har det varit, har inte varit jättemycket folk, svenska och skandinavier som har varit här, men detta året så har vi sett en väldigt stor ökning. Nu har vi över 150 stycken svenska, danska, norrmän som åker hit för att besöka bolagsstämman. Och det tycker vi är väldigt roligt. Men vad är det för tips de får egentligen? Ja, tipsen är väl egentligen både när det gäller börsen och lite vad Warren Buffett, hur han tror det kommer se ut under den närmaste tiden och vad han har för personlig uppfattning om den ekonomiska marknaden. Men han har ju misslyckats lite grann på en del områden. Absolut, men man kan ju aldrig vara 100% säker, utan man får väl lita på hans omdöme och hans kunskap. Han har ändå varit i branschen i otroligt många år. Tror du det här kommer hålla i sig då? Det tror jag absolut. Vi får väl hoppas det, trots att han inte mår så väl. Men du sa tidigare att du har redan fått bokningar för nästa år. Nästa år, absolut. Och vi hoppas ju att Warren Buffett kommer vara lika på även nästa år, va?